Hej allihopa! Alltså, jag är så jävla taggad just nu. Fy fan vad kul det här kommer bli. Jag ska pranka min tjejkompis Emma. Jag kommer lura henne att hon ska äta en hund. Eller att hon har ätit hund. Och jag tror att hon kommer flippa ur totalt. Och det kommer bli så jävla kul att se. Jag är just nu på en kinesisk restaurang där jag har planterat både kamera och mikrofon. Hon är här om 30 minuter. Jag känner redan så att jag måste kolla så att hon inte kommer. Men jag tror att det här kommer bli så jävla sjukt. Vi ses snart. Hejsan, är ni redo att beställa? Ja, ah. Nej jag kan, jag vet redan vad jag ska. Ipang Sönchi. Ah, ni får ju så till en sån. Mm, ha. Ipang Sönchi då. Ipang Changzhou. Changzhou? 你真的想订香肉吗? 是的 谢谢 What? Pratar du kinesiska? Ja, alltså jag var ju, det var ju bara något år sedan som jag var i Shanghai. Och då passade jag på att lära mig lite kinesiska. Nej, vad skit. Ja. Wow. Ja, nej, jag vet inte. Jag tyckte det är fan... Alltså, bara lite så här små maträtter liksom. Mm. Det är ändå ganska kul. Svärbar. Kan du äta med pinnar? Ja, jag kan och kan. Skulle jag väl inte påstå, men vi kan prova. Det är fan, det är ett måste om man är... Om man äter kinesiskt. Deal. Ja. Så fejt är det. Kan du äta med pinnar? Ja, oh, shit. Ja, nej men det är... Jag måste ta en snap, det här ju. Gör det. Vad har du hittat på? Ja, standard. Jag var faktiskt... det är ju faktiskt ganska roligt. Jag har ju två katter. Aha. Så jag var och köpte... Först köpte jag lite kattmat och så här... lite små godis till dem. För de fyllde 3 år idag. Nej men, grattis. Tack. Eller ja, de ska ha tack. Nej men fan, de är så jävla gulliga. Har du några husdjur? Jag har haft hund hela mitt liv. Men jaha, åh fan. Jag bor här uppe nu så det är kvar nere hos mamma. Så jävla så, jag älskar... Alltså jag är allergisk mot katter ju. Men jag har alltid haft hund. Så det är liksom det så här... Det är typ det bästa. Det är verkligen din bästa vän. Det låter så jävla klyschigt, men det är verkligen så. Ja, shit, ja. Jag fattar. Jag kan tänka mig att det är likadant med dina katter. Ja, alltså de gör min vardag liksom. Mm. Man kommer hem och de är skitmysiga och bara ligger där i knät och man gosar med dem. Mysigt. Va, just det. Hur gick allting i Bali nu? Alltså det var så jävla sjuk resa. Är det sant? Alltså jag trodde att mina förväntningar på resan var att det skulle vara av Bali, du vet, åka värsta lyxsemestern. Men det var allting som jag inte trodde. Verkligen sjuk upplevelse. Både positivt och negativt. Nej men alltså allmänt jag hade... Det var en jävla hård påfrestning. Jag kan tänka mig det. Så här, typ, sova jättelite, dåligt med mat. Och sen liksom tävlingar och liksom press hela tiden. Så att, ja. Fan vad grym du är, så cred till dig. Shit, det här var fan jättetrevligt. 100 år sedan känns det som nu också. Ja, det var fan länge sedan. Alltså. Jag förstår. Smakar det bra? Supergott, verkligen. Mm. Jättegott. Du vet vad han beställde, va? Nej, jag vet faktiskt inte det. Har du ätit hund förut? Vadå för något? Har du ätit hund förut? Hund? Ja. Är det hund? Ja, det var det han beställde. Shangro. Har du, alltså på riktigt, har du beställt hund? Åh, fy fan, vem vill... Alltså driver du? Alex, driver du? Åh, fy fan. På riktigt. Alltså du tyckte ju om det. Men det är hund. Du beställer inte bara in hund. Är du dum? Alltså detta är det vidrigaste jag varit med om. Du kan inte bara beställa in hund utan att berätta för någon att det är fucking hund. Alltså jag... Oh my god, vad dåligt jag mår nu. Jag har ju suttit här och berättat om min hund dessutom. Hur fan kan du låta mig sitta och äta skiten då? Detta är helt jävla sinnessjuk. Fy fan vad vidrigt, Alex. På riktigt. Alltså är det ett jävla skämt eller? Vad fan skrattar du åt? Alltså...
Oh my god. Emma, det är bara ett prank, det är bara ett prank. Lugn, lugn. Driver ni eller? Nej. Jag svettar sönder. Nej, du har inte käkat hund. Jag har inte käkat hund. Nej. Oh my god. Du har käkat katt. Nej men alltså, nu får du fan lägga av Alex. Jag vill typ slå dig i ansiktet. Oh my god. Livet stressar så fan. Du kan vara lugn, man är lugn. Alltså det är första och sista gången jag käkar middag med dig. Nej men jag såg att du, alltså du är en väldigt fin djurvän. Mm. Och därför tänkte jag att det här pranket skulle passa dig. Du tyckte bra. Att det var helt kul. Förlåt, oh förlåt. Förlåt. Shit, jag är helt skakig alltså. Du kan vara lugn, det är lugn.